Matte 2B, uppgift 2207. Och då har vi uppgiften som ger ett exempel på en andra grads ekvation som har lösningarna. Och då har vi fått lösningarna här. Men först vill jag bara visa den här formen är jättebra. X minus någon siffra gånger x minus någon annan siffra ska vara lika med 0. Två parenteser gånger varann. Det här A och det här B är just det som är nollställena. Och då får vi uppgifterna här. Vi vet att x är lika med 2 och x är minus 2. Det vill säga A är en 2 och B är en minus 2. Och nu använder vi den här formen och byter ut A här då mot den där siffran som vi har. Så då får vi x minus 2 i en parentes gånger x minus minus 2. Minus minus där, det vet du nu, är plus. Att det blir plus. Och då får jag det. Nu använder vi pilarna. Rita pilar. Det minimerar riskerna för att göra fel. Först x gånger x. Ja, det blir x upp till 2. Sen är det x gånger 2. Och då blir det 2x. Och det ska ju vara plus eftersom det är plus framför det. Sen har vi en minus 2 gånger x. Då blir det minus 2x. Och sen har vi minus 2 gånger plus 2. Det är olika tecken gånger varann. Och då blir det minus. Så blir minus 4. Där. Nu ser du att de här tar ut varandra så då får vi bara x2 minus 4x, 4 kvar. Det är lika med 0. B-uppgiften, då har vi att x är 0 och x är 12, nollställen alltså. Alltså har vi ett a som är 0 och ett b som är 12. In med dem i den här som vi hade från början. Så x minus 0 i ena parentesen och sen x minus 12 i den andra. Och då ser du att här får vi bara x kvar, det vill säga x gånger x minus 12 och den är det xet. Ska in i parentesen, rita pilar, x gånger x, det är x upp till 2. Minus står det i parentesen så då ska vi ha ett minus och x gånger 12 är ju 12x. Så blir det. I C så har vi nya nollställen, där har vi x är lika med 4 och x är lika med 5. Alltså är A en 4, B är en 5. In med det i formen som vi hade. Rita pilarna här. Och så kommer du fram till den här. Och då kan vi titta på minus 5x. Minus 4x blir minus 9x. Tecknet innan hänger ihop med siffran. Tänk alltid på det. Tecknet innan. Och minus 5 minus 4. Det blir ju minus 5 grader ute. Och sen blir det minus 4 grader. Alltså minus, 4 grader kallare. Då är vi nere på minus 9. Sista uppgiften, då har vi nollställena eller lösningarna minus 1 och 3, det vill säga A är minus 1 och B är 3. Och minus minus vet du ju, när vi hade den här parentesen så står det minus och sen så har vi ett A som har ett minus också, då har vi två minus och då blir det ju plus, det vet du nu. X plus 1 gånger X minus 3, pilarna och så tar du minus 3 här. Plus x, alltså 1x, då har vi minus 2x. Så gör vi. Nu så skriver du av den här lösningen i ditt kollegieblock och sen gör du om den om en liten stund.